Perenträsk. Det har gått ungefär ett halvår sedan vi lanserade vår legionärsgryta. Stor succé! Hela Norrland har sett YouTube-videon! Och jag är kändis! I mina hemtrakter i alla fall. Jag har haft stora problem att hitta ett nytt recept och inspiration. Tills en dag. Ja, vad fan vill du sälja? Tjena fan! Skulle jag komma och låna din toalett? Jo, det kommer väl... Tack ska du ha, tack! Så. Vad i helvetes renjävlar håller han på med? Vad i söta! Tack så satan att jag... Vänta. Det är ju du ju! Det är du som är Perenträsk! Inser du stor du har blivit? Du är känd i hela finska Lappland! Legionärsgryta sprider sig som gubbsjuka på ett flickpensionat! Helvete! Är det så populärt? Jag brukar smuggla ananas över Bottenviken. Bara för att kunna göra din maträtt! Det här är mitt recept. Kan du hjälpa mig? Vill du hjälpa mig? Ett recept! Det är precis vad jag behöver! Kom så handlar vi! Jag kanske ska ta och presentera mig själv. Är det Jarppi? Jarppi Teismaito. Ja, fy helvete vad angenämt det var. Den tar vi. Den. Titta på den. Fantastisk. Ja, titta. Den här måste man ha. Vi sätter lite chilensk smak på det hela. Filmjölk, essentiellt för matlagning. Oh ja! Det står sill. Var satan är sillen? Helvete, det är bara ostar. Det får väl duga. Ajsa. Ja. Senapsil. Jag tittar där. Den vill jag. Jag äter. Ananasin henna korpi veita. Man måste bära en försiktig. Viktiga ingredienser, kör. Så det är därför som en älg lätt skulle kunna klåpa en ren. Jag har aldrig funderat på det. Så. Jaha, då börjar vi då. Förresten, vad skulle vi laga för något? Jo, jag ska tala om för dig. Det är... Ölsillgryta. Fy helvete! Filmjölk, typ ost. Chilenska bönor. Clementin, kanske. Sillar. Panna! Nej, just det.
Och så smetar vi ut smeten. Nu ska vi hacka Pelita. Oj, bergare! Det går också bra att pressa. Åh jävlar, nu sitter det fast. Nu blir det hult i helvete. Nästan lika bra som ananasen. Inte riktigt. Så, ska man i senapsilum för säkerhets skull backa för satan. Åh, så vackra! Jävlar! Burna! Så ja. Burna! Han blir bra av det! Och så måste man såklara osten! Otroligt gott! Vi glömde ju nästan filmjölk. Ja, det fattas något. Ananasen! Per, du vet vad du ska göra. Nu har vi inget där. Doppa! Så, skaffa! Ja, nu är det ju klart! Det är så vackert! Så vad säger du, Jappi? Vill du provsmaka? Är det bra, eller? Vi har lyckats! Järpe! Helvete, vad gör vi nu då? Sluta filma! Brännbart, perfekt! För mer information, gå in på http://www.gastronomiskslam.se. Så ses vi! Då räcker vi igen då!